Då har Ghost från Norrbotten tagit sig till Rosfors herrgård. Rosfors herrgård ligger ungefär 4-5 mil utanför Luleå. Och idag och i natt ska vi utreda den här otroligt vackra herrgården och lite byggnader runt omkring. Men även Rosfors bruk. Så att det kommer bli en väldigt, väldigt intressant dag och natt, tror vi. Eller hur, Johan? Jajamän. Då går vi in. Yes. Som jag direkt känner när vi kommer in här i själva herrgården, det är att det finns vi har en man med oss. Och han är, jag skulle säga att han, som han visar sig nu, så skulle jag säga att han är någonstans i 50-årsåldern. Lite korpulent, finbyxor, hängslar och skjorta, och så står han liksom så här med händerna på ryggen och så har han fötterna lite utåt. Så jag kan tänka mig att han liksom kanske går lite så här vaggigt med fötterna utåt. Och han är lite så här, jag tycker det är lite roligt att vi är här. Och jag hoppas att han tänker följa och visa oss runt här. Det känns som att han hör till det här stället, till det här huset i någon form. Han känns som en trygg. Ja, absolut. Alltså, han känns väldigt välkomnande och trygg. Absolut ingen så här, vad gör ni här eller något sånt, utan mera att han ska visa oss runt hur det ser ut. Ja. Så jag tänker att vi går väl in i den här vackra matsalen som vi har här rakt fram. Det ser ut här i alla fall. Superfint. Mycket fint här. En ganska lätt och luftig känsla här inne, ska jag säga. Absolut inget tyngd eller bekymmersamt som jag känner nu i alla fall. Jag vet inte vad ni känner. Nej, det känns jag tycker det känns som... Det känns trevligt. Trevligt och glädje. Ja, och det kan ju klart, det är säkert, i och med att det är mycket bröllop här, så i nutid så har det varit mycket glädje och kärlek och det smittar, det sätter sig i väggarna. Så det kan ju också vara det man känner. Sen när man har varit ett tag och det kanske blir natt och det blir lugnt här, då kan annat börja smyga sig fram. Absolut. Men just nu är det i alla fall det som känns som att det som sitter i väggarna, som man brukar säga. Jag har min K2-mätare här, nu kan inte det synas på film, det är för ljus, men jag har den igång i alla fall. Så ser vi om vi får någon tur. Jag vet inte om man får gå in, men jag tror det. Så jag vill prova. Ett mysigt rum. Och han är så med, men samtidigt så känner jag att det finns en kvinna här som sitter och skriver. Jag undrar om den här, alltså jag tänker så här, nu vet inte jag kan ingenting om den här platsens historia, men det skulle kunna vara så att liksom brukspatronen har bott här. Men att det var faktiskt kvinnan i huset som skötte papperna och räkenskaperna. Jag fick faktiskt den känslan där borta där vi ska sova. Ja. Alltså jag kände inget manligt där borta, jag kände kvinnligt. Just det. Jag vet inte om det är samma, det kan vara olika. För det fick jag lite så här känsla av att det kom den här känslan av att hon kanske var lite, du vet, det skulle ju alltid vara männen som skötte allting, men det var faktiskt hon. Så fick jag känslan. Jag har ju ingen aning om det här stämmer, men det är bara vad jag får till mig. Sen så kanske inte det var någonting som man såg utåt, men någon kvinna har i alla fall skött så här, liksom affärerna i det här huset. Det finns en våning här, en till våning.
Det här kändes nästan som att komma in i en annan tidsera för mig. Mm. Alltså det kändes lite mer som att mannen är där nere och damen är här uppe. Och det var det jag sa till dig, Johan, jag är inte säker på att de är från samma tidsera. Alltså man tänker sig att det är herr och fru, men så känner inte jag att det är. Nej, men det kan ju vara olika. Utan här känns som mer en nutida. Alltså hon är äldre. Längre tillbaka i tiden. Jag vet inte om den här byggnaden hade 2 våningar innan den brann. Ingen aning. Men det här känns som att för mig blir det här som att komma in i en äldre tid. Och damen, hon som skriver, hon var ju där nere. Mm. Det här känns mer som att hon går omkring här och han är där. Mm. Mer. Kanske inte ens vet om varandra. Det är inte så säkert. Nej. För det känns inte som att det var som herr och fru, utan han är där för sig och hon är från en äldre tidsepok. Mm. Hon har en helt annan frisyr också. Alltså, typ om man tänker, jag vet inte, nu är jag inte så bra på att förklara frisyrer, men om ni vet sådana här frisyrer som när de har långt hår så sätter de som upp dem mitt på skallen så att det blir som en liten sån här bulle så här. Mm. Typ 20-tal kanske. Ja, kanske ännu längre tillbaka. Ja. Jag skulle säga 18, Selma Lagerlöf. 18, ja, Selma Lagerlöf. Där, Ja. där. Det Slutet ser jag framför 18, början mig. 19. Och så en sån där, du vet när kragen är hög Ja. och sitter ihop här. Och så Mm. en sån hög Just det. och så är det liksom en lång klänning. Just det. Medan han, den där mannen, han var ju mera kanske, vad ska jag säga, 30-40-tal. Ja. En dörr som knarrar och låter där borta. Det blåser lite ut. Mm. Och så tänker jag så här att om det är någon tante som är eller kvinnan Mm. kan ju plinga på den här. Ja, det vore ju det. väldigt bra om du kunde göra. Ja. Då kommer vi direkt. Ja, Ja. på en gång. Mm. Bra. Så känns det för mig. Och nu får jag det där som jag brukar få när jag får närkontakt med energi. Att benen blir så här svaga och darriga. Mm. Så blir det alltid för mig. För att nu är hon ganska nära. Den här damen. Är väldigt trevlig. Alltså det känns inte alls effektfullt. Men det är helt oparanormalt. Ja. Det är väldigt Och naturligt. stänga till den där dörren Ja, lite vi grann. kan gå dit. Mm. Balkongdörren som blåser lite grann. Så här känns det för mig. Alltså om ni lyssnar på det här golvet. Mm. Då måste jag ha hört att hon går här. Ja, det måste Det vara måste, väldigt... det måste vi fråga dig. väldigt För tydligt. jag hör det. Jag hör liksom att hon går här. Så hon har skor på sig. Jag vet inte om ni... Alltså förut för länge sedan så hade man ju skor alltid på sig inomhus. Mm. Och hon har som skor på sig med en liten klack. Mm. Det måste ju höras på det här golvet väldigt väl. Ja, det måste jag göra. Hoppas vi hör det ikväll. Mm. Att vi hör henne. Vi går vidare här uppe på övervåningen till en annan del av huset. Vi stänger dörren bakom oss. Oj, så fint. Här är det en helt annan känsla, tycker jag, än där det var nyss. Vad tycker du att det är för känsla här då? Här känns det lite tommare faktiskt. Den här kvinnan kanske inte är här då. Jag vet inte. Jag vet inte heller, men... För mig var det varit så kopplat med henne och det där golvet. Då går vi upp för ytterligare en trappa här inne. Så. Jag hör det där ljudet hela tiden som jag har hört liksom till och från hela nästan vi kom hit. Det där dunkande ljudet. Det är som ett rytmiskt dunkande som jag hör. Alltså inte här inne, men alltså jag hör det utifrån. Mm. Som från gammalt tillbaka. Kanske Ja. en smedja eller någonting. Jag vet inte. Jag är ju en modern människa så jag vet ju inte vad det här ljudet är. Men jag hör det hela tiden som så här dunk, dunk. Alltså jätterytmiskt så det låter som hela tiden. Ja. Mm. Men jag antar att ni inte hör det. Nej. Det är bara mina öron som... Mina inre öron. Dina inre öron. De ska man inte förakta. Det blir spännande att se om vi går neråt sen. Om det går att lista ut vad det kan vara. Ja. För här blev det väldigt tydligt. Att Ja. att jag hörde det. Men det kommer inte härifrån.
Nej. Utifrån. Jag kommer utifrån. Ska vi ta en paus från att titta och undersöka de här vackra byggnaderna, så ska vi faktiskt bege oss ner mot själva bruket här i Rosfors. Så får vi se lite grann hur det ser ut och om vi kan känna in några energier där, eller om det står någon intressant historia där nere på informationstavlan som vi kan läsa. Det är plan nu i alla fall. Då är vi framme vid själva bruket här i Rosfors och vi ska gå och titta lite grann på hur det ser ut. Det är en bro här över i alla fall och en jättefin liten å. Det har funnits en masugn här. Ja. Jag vet inte om man ser, men här har i alla fall funnits en masugn som stod klar 1838. Och 40 år senare var driften nedlagd, så den varade bara i 40 år. Jag funderar om det är det jag kanske hör något form av ljud därifrån. Nej men titta! Ång- och tröskmaskin. Det var det jag sa. Det var det jag sa. Det är förmodligen det. Ja, men jag såg det som framför mig att det är en sån där som tröskar, de matar in säden och tröskar bort. Här ska vi fota. Jag vet inte om jag fick den här feelingen när vi såg skördetröskarna. Ja, men det kan det vara. Ska vi gå upp till någon byggnad här på bruket och se vad som finns i den? Någon form av utställning i alla fall. Det är en fantastisk doft här inne. Jag fick en rysning efter rygg. Jo, det var därför jag började göra så här med handen. Det var bara så här hela ryggen. Ja. Ja. Här ska vi ha Kinecten. Här är jag helt säker på att vi har kompisar. Jag visste inte att de var öppna, de här byggnaderna. Vi kollar ner här. Det är ändå mitt i botten. Det är ju säkert 10 meter ner. Ett hål. Ett hål? Men det är därför det är så rinnande vatten. Det här är liksom som ett batteri. Perfekt. Det gillar vi. Här kan man läsa om brukets historia. Och det är Norrbottens museum, Riksantikvariatsämbetets vårdsektion och Skogsvårdsstyrelsen som har den här utställningen. Fantastiska bilder. Intressant historia om bruket. Här har vi en bild på masugnen. Från 1977 är den i alla fall. Patron Enqvist. Hedqvist. Var ägare till Rosfors. När fanns han då? 1900-talet då? Ja. Vänta nu här. Direktör Einar Boseus lät på 1930-talet bygga till och renovera. Här tror jag. Jag sa 30. Ja, 30-tal. Einar. Ska vi komma ihåg. Han ska vi fråga efter. Jag fick bara sån rysning när jag läste det där namnet. Så jag tror att det var nämligen vad han jag träffade på. Boseus. Ja, här har vi direkt en träff. Okej, såklart. Men jag har ju rysningar efter ryggen hela tiden. Här är det grejer. Så jag känner, alltså det är bara så här... Ja, men alltså jag får så här genom hela huvudet och överallt. Men jag är ganska säker på det. Det är ju som... Jag tycker ändå inte att det är otrevligt. Jag tycker mer det är intressant. Ja. Och så vill som att de ska komma fram nu och visa det här bruket för oss. Jag kände som när jag kom upp sista steget. Ja, det var ju då jag började. Du fick rysning och jag började göra så här med handen. Men jag visste inte vad jag skulle säga. Lägg K2 där också. Nu kan vi se att Johan känner av det. Ståpäls. Ja, alltså det... Det är rakt ner bara. Liksom. Det är ju varmt, det är ju jättevarmt. Jag fick så här... Ja. Det går ändå rakt ner. Kanske som ett litet batteri. Ett batteri. Kan du komma tillbaka, du som var här? Är det du, Einar? Eller någon annan?
får jättegärna komma tillbaka. Och... Vad är det? Det var någon som tog mig i huvudet. Då är det någonting här. Det är ingenting där. Det hänger inte ner någonting. Ursäkta att jag... Tack så mycket. Passa bara. Det kanske var det. Så att den inte fyller med. Var det du som tog Sara i håret? Jag tror man ser på filmen att jag rycker till. Jo, jag har det på GoPro. Ja, du. Det var så. Ja, men bra. Okej. Yes. Då slår jag igång den här grejen som kommer att brusa lite grann och låta. Ni kan prata i den. Säg något i det här viset. Vem var det som tog Sara i håret nyss? Jag tog mig i håret också. Så var visningarna stigade. Nu säger du Neta. Det var inte inget. Jag heter den här platsen vi är på. Vad är det här för ställe du är på här? Vad är det gamla? Du säger det. Där kan det vara något. Det var som någon sprätte med här. Ja, eller hur? Här. Ja. Så. Ja, alltså det är inte någon fluga. Nej, det var för hårt. Det kändes genom kepsen. Ja, men för mig det var ju därför jag trodde jag slog huvudet i bjälken. Ja, men det var som men det var ju, med så här. ja, det var ju flera decimeter till mitt huvud. Ja. Nu har vi upplevt det alla tre. Ja. Häftigt. Det där kanske var naturligt. Det där var naturligt. Ja. Fast nu slutar båda. Sen nu börjar de igen. Tack så mycket. Tack. Och nu är det två. Nu är det två. Nu behöver jag filma så här för det är väldigt svårt att få bra bild på håll. Ja, den där uppmattningen var ju väldigt intressant. Ja. Den sitter ju på stolen. Ja. Så jag tänker Karin, om du går alltså bakom för våran rygg och så kommer du liksom den vägen och så kör du en spirit box. Intressant. Jag ska slå igång den här alldeles strax och så kan ni prata med mig. Nu är det en kvar. Och den sitter ju. Det är så tydligt att den men det är personen därför Mollys har låtit. Ja. Mollys är ju då givetvis den där rempodnallen. Det är ju en rempodnalle där. Och det där är ju våran rempodnalle Martin. Och det sitter en på stolen. Ja, just och där låter ju det är den vita rempodnallen som låter. Och på Kinecten kan vi se att det sitter någon i stolen där vart lallen låter. Och nu ska vi skicka fram Karin och se om det är någon som vill säga någonting. Säg något i det här huset. Vad heter du som är här? Säg någonting. Är det du, Einar? Ja, det gick nallen igång ordentligt. Den är igång och det här sa något ljud också. Det var något. Vi kan slå den här. Ingen uppmattning nu va? Va? Nej. Du som är där, kan du backa därifrån? Ja, tack så mycket. Tänker om vi ställer en fråga och det är ja, då tar du en gång på nallen. Okej, tack. Och om det är nej, då tar du inte i nallen överhuvudtaget. Okej. Bra. Är du en man? Ja, tack. Då har vi uppfattat att du är en man. Tack så mycket. Då kan du backa bort från nallen. Tack så mycket. Du måste backa bort från nallen. Vi har förstått att du är en man. Jag får en sån känsla att han tycker inte att den här apparaten är så rolig. Nej, det var därför jag tänkte att vi skulle kommunicera på det här viset. Ja, tar du bort K2? Och så tar jag bort den också. Är det där okej? Är det bättre? Kan du backa bort från nallen så vi kan kommunicera? Kan du... Tack så mycket.
Är du en brukspatron? Okej. Det var ett ja. Tack, då har vi uppfattat att det är du som är brukspatronen. Då kan du backa bort från nallen så kan jag ställa en till fråga. Kan du backa därifrån? Tack så mycket. Heter du Einar? Nej, skulle jag tolka det där som. Det skulle jag också tolka som nej. Och då var det alltså ja, det var så. Du heter inte Einar. Nej. Då kan du backa bort därifrån så ska vi ställa en fråga. Tack så mycket. Levde du här på bruket på Jo, det har du gjort. Jag hann inte ställa klart. men du levde här på bruket i alla fall. Det var innan Einar. Ja, 2 stycken med nu. Ja. Tack. Men du levde här på bruket. Då undrar jag, levde du här? Om du backar bort så ska jag ställa frågan klart. Om du kan göra det vore jag Tack så hemskt mycket. Levde du här på bruket på 1800-talet? Ja. Tack så mycket. Om du backar bort då. Levde du här på bruket på 1900-talet? Kan du ha gjort? Både 1800- och 1900-talet. Det som jag direkt känner när vi kommer in här i själva herrgården, det är att det finns vi har en man med oss. Och han är, jag skulle säga att han, som han visar sig nu, så skulle jag säga att han är någonstans i 50-årsåldern. Ska jag säga. Lite korpulent, finbyxor, hängslar och skjorta. Och så står han liksom så här med händerna på ryggen och så har han fötterna lite utåt. Så jag kan tänka mig att han liksom kanske går lite så här vaggigt med fötterna utåt. Och han är lite så här, jag tycker det är lite roligt att vi är här. Och jag hoppas att han tänker följa och visa oss runt här. Det känns som att han hör till det här stället. Kan det vara patron Karl Anton Hedqvist som mötte oss i dörren? År 1897 köpte han Rosfors med mål om att utveckla jordbruket i Rosfors. Han satsade mycket pengar på att återbygga bruket som i 30 års tid hade fått förfalla. År 1899 byggde patronen Rosfors bruksherrgård, som till en början var ett skol- och bönehus. Under 1910-talet blev det en förvaltarbostad och herrgård för jordbruket. Nu är det ingen uppmappning där just nu. Nej. Tack så mycket. Ska vi få byta? Tack. Det är en som sitter där. Ja. Förflyttar sig lite. Nu står den på stolen uppe. Har du en till grej där borta? Nu ska jag ta bort. Karin kommer att slå på en apparat igen som brusar. Och tänk om du kunde säga ditt namn då när hon gör det. Om du sätter på spiritboxen. Skulle du kunna säga ditt namn? Du som står här som vi ser på Kinecten här framför oss. Skulle det vara jättebra om du kunde säga ditt namn? Den där låter också. Ja, men allting låter här inne just nu. Det är helt Säg insane. någonting i det här bruset. Vad heter du? Om du backar därifrån. Tack så mycket. Har du bott här för länge sedan? Eller på 30-talet kanske? Låter. Där var en Karl. Där var han. Ja. Okay. Nej, det var Karin som okay, sitter. ja. Kan du ta min hand där kanske? Ja, okej. Nu är Rampodden igång. Men du som berättade att du var en brukspatron, kan du säga vad du heter? Jag vill verkligen inte. Jag vill kommunicera via Rampodden. Vi ska stänga av det här. Du vet det här ljudet gör det. Det var precis nästan. Var det det? Ja. Ja. Kan du backa därifrån?
Tack så mycket. Tack så mycket. Jag tänker den här andra gestalten som vi har sett för ett tag sedan. Kan du komma tillbaka så får vi se dig också. Du som var här för ett tag sedan. Kan du också komma tillbaka? Ni var 2, nu är ni bara 1. Kan ni komma tillbaka? Är det okej att vi är här? Ta på kaninen då. Tack så mycket. Väldigt mycket. Ja men vad roligt, för vi känner oss väldigt välkomna. Du bötte oss i dörren när vi kom, så tack för det. Tack ska du ha. Okej. Visa dig gärna i spegeln om du kan. Det är ganska svårt, men om du kan det så gör det. Kommer jag få det på film nämligen? Ja. Den här personen som är här nu vill att vi ska gå upp. Okej. Det kanske var det att de lockade ut oss hit. Det som jag har pratat om ett tag, att vi skulle gå upp. Det är dags för det. Ja. Vad var det som flashade till? Nej, det var när Ja. Okay. Ska vi gå upp tycker du? Men då gör vi det. Yes. Då får du visa oss där uppe då vad det är du vill ha visat. Ska vi gå upp? Gick upp. Då gör vi det. Ja. Okej. Ja, då gör vi det. Då ser vi dörren ute, det är det som låter. Nu har du ju sällskap Yes. på den där sidan. Ja. Nu är hon här. Ja, det kanske var Johan som hon ville ha kontakt med. Yes. Du vänder om lite försiktigt och tar spiritboxen som är bakom dig. Då är det Johan och en dam i soffan. Då kommer jag starta någonting som låter lite illa. Du får gärna prata i den bruset som låter. Då drog hon som en avlöning. Hon drog. Jag försvann. Ja, stäng av den. Kom tillbaka. Lät det där lite illa. Jag provar att stänga av den. Ska se om du vill komma tillbaka. Kan du göra ett högt... Ja, precis. Hon kom tillbaka Hon när kom du skulle vara. Men kan du göra ett högt ljud vars du är? Har du bott här? Vars blir det där? Det där är Johan. Som var på, Nu på sidan om. Nu kom hon tillbaka. Hej och välkommen tillbaka. Kan du säga rakt ut i rummet högt vad du heter? Så kommer den här mikrofonen att plocka upp det. Det är inte alltid vi hör det med våra egna öron, men vi hör det sen via ljudinspelningen. Johan, hur känner du? Ja, men det känns ändå rätt lugnt. Ja, det är ingen burdusdam det här direkt. Nu ställde hon sig upp och så satte hon sig ner igen. Det kan vara så. Det var som att det flyttade sig åt det där hållet. Som att det var en till. Då är vi tillbaka vid den här byggnaden som hörde till masugnen. Som hör då till Rosfors bruk. Och vi ska ta med oss, vi var ju här tidigare och fick lite kontakt, ganska mycket kontakt ska jag säga. Så nu har vi varit och hämtat lite mer utrustning. Så vi har lite Kinect och Spiritbox och lite annat med oss. Så vi går in igen och kikar om vi kan få mer kontakt. Så alla andra som är här i området, kom gärna hit och berätta någonting för oss. Ja, vad är det där?
Nu är du uppe i taket än. Någonting. På bjälkarna? Ja. Ja, nu är du på bordet. Under bordet. Ja, det är spännande. Och där är Karin. Ja, det var det. Nej, nu är ni två. Det är någon som har busat vid bordet. Ja. Du backar därifrån. Här är Karin. Här har vi ordentlig kontakt i det här hörnet nu helt plötsligt. Ja. Jag kände att jag skulle behövde flytta på målet för det hände så ingenting där. Jag tänkte att här kanske det är någon. Sen du backar lite grann från det där mjukisdjuret. Så tar du på den jättemycket. Det är så här. Så kan man göra. Jag har en till. Nu har du en. Nu har du en till som står bredvid Mollys. Ja. Står uppe på bänken bredvid Mollys. Okej. Kan du backa därifrån så kan vi prata. Tack så mycket. Om du backar därifrån så kan vi ställa lite frågor till dig. Kan du backa helt och hållet så det blir helt tyst? Backa är du snäll. Då kan vi få berätta någonting för oss, vad som helst. Tack så mycket. Nej. Okej. Ta bara med. Ja, och mer. Ja. Okej. Funderar på om den tankar energi av det där batteriet. Om det är det som händer. Nu försvann. Så kan det vara. Nu kommer ju ta slut snart. Ja. Det kanske är att man tankar upp energi, så om du gör det då kan du sedan komma och prata med oss och visa det på Kinecten. Och det vore bra. Vi skulle gärna vilja höra vad du heter. Jag ska gå och hämta den här. Vad heter den här platsen som vi är på nu? Där tror Det var någon skrik. Ja. Kan du backa därifrån? Ja, det är inte så. Det där är inte Karin. Det är inte Karin. Kan du backa från Mollys? Det har något. Jo, det där är Karin va? Det är Karin. Ja. Där kommer du åka ner i vattnet. Kan du säga ditt namn högt och tydligt en gång? Ja. Peter Gert. Ja. Ja, vi stänger av den. Stänger av den där. Det låter illa där. Den har ju låtit hela tiden, den här REM-podden, så vi har ju ordentlig kontakt och så till och från på Kinecten. Svårt att höra vad som kommer igenom, men vi får ju höra på inspelningen. Håller du på att ta energi från batteriet där? Ja. Om jag slår av den då? Jag tror att den tar energi från mig också, vi har varit jättetrött. Okay. Jag säger ett kort för att jag känner att jag blir troligtvis nöjd av ett kort här inne. Bara för att titta vem det är som har varit och som vi har haft kontakt med här idag. Att den som var här, den energin vill bli förd in i ljuset. Okej. Ja, då får vi lösa det ikväll. Intressant. Ska jag ta ett till kort då kanske? Och det är någon som är från modern tid då. Och då vet jag inte vad modern tid, men 1900-talet i alla fall. Ja. Ja. Okej. Bra. Då gör vi det sen då. Då är vi tillbaka i bruksherrgården i Rosfors. Och nu har det blivit mörkt ute. Det är en lite annan känsla här just nu. Vad säger du Karin? Vad känner du nu? Ja, det är en liten annorlunda känsla här. Precis. Johan? Tidigare var det ju lite Ja, det är en helt annan ljust. Då ska vi gå ner i källaren här
i herrgården. Och det är ju någonting vi verkligen gillar. Ska du gå? Ja. Du blir väldigt lycklig av mörka källare. Ja, det är jättelyckligt. Däremot ser jag inte ett skit. Som att det är något som blinkar. Vänta, kan vi bara stå här Johan? Vänta. Kan ni göra ett högt ljud vart ni är? Gör ett högt ljud åt vilket håll vi ska gå. Upp. Du har ju någon där. Det har ju någon. Hej. Tjena. Hej! Hallå där. Täckte upp någon filur. Var det du som läs? Nej, det är något som blinkade. Det är något som blinkar där inne. Jag fattar. Nej. Vad har vi framför oss här då? Vad är katt? Gud, eller jag ryser. Det är nog det. Fick en riktig rys. Vem har vi här? Det kan det tydligen gå ganska långt här nere. Ja, men då gör vi det. Tänker bara, ska vi kolla om någon vill säga någonting eller? Nu öppnar jag dörren här. Ja. Ja, då försvann den. Okej, men vi kommer in här ändå. Dörren stängas bakom mig. Så ni vet. Nu ska det se som ett snubblar där. Alltså jag ser verkligen noll och ingenting. Jag är som blindad av det här ljuset. Ja, tänd ficklampa. Eller... Har du någon ficklampa? Jag har. Sen hittar vi en riktigt... vilken fin den här liten... Den här känns gammal. Känner du det? Titta, här tar det slut också. Nej. Oj. Myspis. Ja, det är så lätt att det var. Man ska gå ner. Här tar det däremot slut. Här. Man skulle vilja sätta bort någonting. Har vi någon här? Yes. Vad har hänt här? Det är en gammal trappa här. Bakom oss. Alltså det här är ju förmodligen varit då någon ingång utifrån. Så man kommer ner här till potatiskällare eller någonting. Tror ni inte det? Det är svårt att filma här för det är väldigt trångt. Vad gör du nu Karin? Tänker du? Tänkte jag att jag skulle bara ställa upp Mollis. Tänkte om det kanske har gått någon i den här trappan. Vad var det där? Jag vet inte. Hallå? Titta ut. Nej men det lät ju. Ja, men jag har också hört att det låter. Ja. Hallå? Är du här? Kan du smälla igen dörren så du stänger in oss här inne? Nu vet jag inte varför jag sa så, men jag gjorde uppenbarligen det. Ja. Du kan stänga in oss här om du vill. Smäll igen dörren. Smack. Nej. Jag tänkte ställa någon. Nej, gör det. Och vad är det vi ställer ut där nu Johan? En backsensor. Så att ifall det är någon som passerar så piper den. Hoppas vi lyckas. Jag måste ställa den så att det inte tar det. Ja. Så vi har någon som går bakom oss så kommer vi höra det. Det kommer ju vara väldigt obehagligt. Nu släckte jag. Vi tycker ju om att vara i sådana mysiga källare. Är det någon här med oss? Det var min mage. Du som... För jag tycker också att det här låter där ute, men jag vet inte. Kan du gå förbi där någonting? På andra sidan är det både rör och så här värmeväxlare och allt möjligt. De knäpper och låter. Ja. Det vet man ju. Så det är liksom inte riktigt tillförlitligt. Men den här trappan tänker jag att någon har... Den här är ju... Säkert väl om stängd på något vis. Men jag tänker att folk kanske går här i alla fall. Ja, men visst. Ja. Kan du komma och gå ner för trappan och så tar du i Mollis som sitter där och väntar. Nu lät det igen här ute. Alltså det låter här ute. Det gör det. Som längre in dem bortåt. Upplysningsvis, det är väldigt mörkt här nere. Vi
källan. Men jag kan slå av night vision. Och se. Så här. Det här är det vi ser. Det vill säga ingenting. Den röda lampan, det är backsensorns lampa som lyser. Det var jag som klev på en sten, tror jag. Ja. Och sen har vi en uppmappning. Alldeles egentligen mitt utanför dörren. Du som är där borta, kan du säga någonting? Vad heter du? Karin som uppmappar. Där har vi Karin. Där har vi Martin. Kan du som var här tidigare idag komma och ta på våran fina rampadnalle som heter Martin, som lyser. Om du tar på honom så kommer han lysa i olika färger. Ju hårdare du tar i honom desto mer färger lyser han upp i. Gör gärna det. Så kan vi kommunicera. Ljud från köket. Ja, ljud från köket. Men det är ett restaurangkök så dit går vi inte in. Man ska inte gå in i sådana kök. Nej. Inte för att de har sagt det, men det vet jag sedan tidigare. Är det verkligen Karin? Det är inte Karin. Nej, det är någon som tittar på Karin. Det är någon som går bakom dig, Karin, och tittar ut genom... Ja, bakom mig. Ja, det var som gick bakom mig. Jag fick för mig att vi skulle gå och plinka på pianot. Okej. Ska vi gå dit? Jag göra det. Få en liten flashback till det där. Det är någon bakom din rygg, mamma. Ja. Karin har ju spelat piano en gång i tiden. Och nu flashar jag till där borta. Har du någon flashback på pianospelandet? Det är någon här. Det blinkade till lite bakom dig. Fram och tillbaka. Väldigt gulligt golv. Här är någon som... Det måste höra sån där, någon som är här och går. Ja, man tycker ju det. Du som följde efter mig, jag fick jättemycket rysningar när jag stod där. Kan du få ett ljud här någonstans? Behöver i. Ja. Men det är om vi är klar här, eller? Hade du någon? Ja, nu kommer vi in då till det här annexet som vi ska sova i då och bo i. Det är ett ganska stort hus som har varit en lagård. Och det är 14 sovrum. Vissa enkelrum, vissa dubbelrum. Och jättetrevlig byggnad. Och så skulle vi bara ställa ifrån oss Kinecten för att ta en liten godispaus, tror jag. Men då hade vi ju med oss en kompis. Såklart. Så det är ju bra. Men jag tänker så att du får sitta där helt enkelt medan vi pausar lite. Ja, sitta där då. Du är välkommen. Ja. Varsågod. Vi behöver gå lite på toa och så. Återkommer strax. Det går inte att få riktigt svart här för det är såna här nödutgångsskyltar. De ger den rätt bra här ljus. bok i tavlan här. Det är lite speciellt. Och en hello welcome på golvet som kommer att börja starta. Nu där går förbi. Ni ser den på golvet där. Det är jag som gjorde det. Hello, welcome. Det där är ju någonting. Ja. Tjena! Hej! Det kan omöjligt vara något annat än en uppmappning. Hej! Kan du göra ett ljud? Där uppe. Det var vi kom där uppe.
Tack så mycket. Tack. Det kan vara. Gå gärna där uppe lite mer så vi får höra det. Det var ändå någonting, för det är det här rummet med soffan som jag kände att jag ville gå in i. Jag ska sätta på Night Vision där. Vi har en där vi var nyss. Ja, det är väl coolt. Ska vi sätta en Mollis där? Kan du hålla där, ska jag prova att sätta mig i soffan och så någon som vill sitta bredvid mig då. Nu är det där, Johan. Oj! Vad var det där? Det var en uppmattning över hela rummet. Det var en sån där... Nej, det låter ju där uppe. Vilken konstig känsla jag fick. Du har en med dig, det är därför. Flera uppmattningar här. Är det de där vattenrören? Måste ju vara det. Är det vattenrören, Johan? Det borde inte vara om man inte spolar. Det är ingen som spolar. Ja. Kände bara som att det är så här konstigt tryckande över huvudet. Ja, fast du har sällskap. Det känns som att För det där är ju inte det Johan. spänner som över skallen. Ja, Okej. du har sällskap. Och nu har du två stycken med dig. Bakom dig. Ungefär som att man är så här jättetorr i ansiktet. Okej, spännande. Du är som på dig på något sätt. Hur blir du påverkad nu? Ja, men det känns... Den är på dig. Känns inget trevligt. Nej, men då ber du den att backa undan. Backa undan. Får du gå bort från Johan. Bort. Tack. Nu gick den undan. Tack. Kanske. Ja, men den backade undan. Nu är den inte på dig något mer. Ja. Vad är det som knackar hela tiden? Det känns som att det är på väg. Det måste vara någon bredvid mig. Alltså det är något, det är alltså, nu är det något framför dig. Det påverkar mig igen. Alltså det är som, Ska vi gå in lite just? Jag vill ta med mig Mollis. Men gå ut därifrån om du känner sådär. Jag provar se om jag har någon som kan säga något. Jag kan komma in och ta bort dem annars. Tycker jag det bara lite, det känns... Jag provar se om det är någon som säger något. Den får jag låta hela tiden. Du som är där, kan du säga någonting till Johan? Johan? Säga något. Sluta påverka mig. Där var han. Kan du säga någonting? Vad heter du? Kolla vad den får omkring på den. Ja, det var någonting. Såg du? Jo, det var någonting där också. Ja. Det ser skitkonstigt ut. Vem är det som håller på att göra ljud här? Jag drogs i det här rummet nämligen. Nu har du någonting ovanpå ditt huvud. Ja, men jag känner alltså, hela skallen känns tung. Men prova att sätta dig om du byter ställe. Gå bort från Johan på en gång. Nu får du backa från Johan. Backa undan. Den är som på dig. Liksom så här över dig på något sätt. Det är någon som knackar hela tiden. Nej, jag vet. Alltså jag känner bara att vi måste kanske gå upp snart. Men alltså det är på väg att som dra igång här ordentligt. Alltså, nu är det. Alltså det är Gud, jag ryser här. Alltså det är ju här i det här rummet är aktivitet lux. Ja, men jag känner hörde du ljudet? det. Och mina ben är jätterysiga. Det bara Sara, vill du påsätta hela mig här. Jag känner mig, det är inte trevligt. Nej, jag kan. Ja, men om du kommer att filma. Ja. De kommer att försvinna om jag går dit. Ja, det gör de säkert. De håller sig undan från dig, men du får prova. Jag har sånt starkt beskydd så de kommer inte nära. Det är lite uppmattning på bordet. Men... Det
lite snabb puls blir det här. Ja. Det känns som att hjärtat bara jätte så här, som att det slår dubbelslag. Jag mådde inget bra när jag satt. Ja, Men det påverkar hjärtat. ingen uppmattningar nu längre. Nej, men det var lite på bordet framför det för en stund men sedan. det är så här. Alltså, så är det. Det är 2 meters, vad kallar man det? Avstånd. Vi sitter igen vid bordet. Och nu har det varit en jättestor uppmattning. Men bara lite just. Man vill berätta att de gör som de vill, men det gör ni inte. Jag tycker bara att det är väldigt märkligt. Jag rys efter ryggen och så jävlar. Ja, det är någonting här nere. Ja, kom in här. Världens jävla rysning. Kolla bakom för Johan. Kolla om det är någon här bakom mig. Här ska vi inte sova, va? Nej. Där ska vi inte sova. Det kändes precis som att man fick tryck. Nej, men det var som att det var så här torr i hela ansiktet. Det var som att det tryck ihop ansiktet. Det var jättejobbigt. Vad har hänt i det här huset då? Men det var ju väldigt nära dig. Ja, men det kändes ungefär som om man har varit jättevarmt. Så som drar ihop sig. När man, just det, som en läderhud. Ja, läderhud kändes det som. Jag förstår. Det var som att bli bränd eller något. Ja, det kan det vara. Ja, det är ju ett bruk här. Ja. Alltså det har ju varit Hur känns det? Nej, men jag kände bara den där känslan. Det har ju varit masugnar och eld och det är väl fullt möjligt att du plockade upp något sånt. Otaliga bränder har skett på området genom åren. Skärtorsdagen 1906 slog eldslågor ut från en kolmila under en häftig storm. Branden spred sig okontrollerat i inspektorsbyggnaden och masugnen. Man kan tänka sig att människor omkom i den branden. Det är mycket möjligt att det är detta Johan kände av. Men då ska vi gå på vinden här i annexet. Jag har en sån här obehagskänsla nu. Jag har en obehagskänsla nu. Alla vinden var inte lysning. Där sitter vi fint så. Har vi satt Molly på en pall där. Här är en massa konstiga instrument. Det där är Karin som startar en backsensor. Här känns det som ett höloft. Den känslan får jag. Jag brukar titta bortåt och se om jag ser någon skugga passera. Nu har du sällskap. En kompis. På stolen? Nej, bredvid dig. Oj, hej. Tjong, det där var konstigt, såg du? Ja, den pep iväg. Ja, så det är tyckte något... den pep åt fel håll om det man är säger så. Den är väl åt vänster, åt vårat håll var den uppfattning på din. Här är Johan. Den var det som var här nyss. Nu kommer man tillbaka. Ljud bakom mig. Jag hörde. Det är så att jag känner att jag vill vända mig om men ändå inte. Så känns det. Jag försöker kolla där om jag ser någon rörelse utåt. Ja, kolla om det är med Kinect eller någonting. Det är bara snabbis. Det blåser ganska mycket. Det gör det. Vem är det som har uppe och gör ljud? Gå fram till den där blåa nallen eller den blåa lampan som lyser där borta. Då kommer vi höra att du är här. Här får du jättegärna gå och ta på Molly här. Så piper hon. Var också en rysning här. Ja. Va? Jo. Jag fick en rysning precis. Ja. Kan du gå i trappan så hör vi när du kommer. Om jag står här så kommer du och går upp för trappan. Då får vi se när du kommer upp. Det är några stolar. Sitter ni på stolarna? De sitter ovanpå det där skåpet. Ja, och så var det något ovanför också. Där typ.
Inte Ja, men det där kan... Ja. Där var det också. Johan är nere och hämtar våran IR-lampa. Så att han kommer upp för trappan nu. Det är så inget spöke som kommer. Jag vill ha uppmappningar. Vi har en uppmappning här framför oss. Hur känns det? Nej, jag fick bara så här rysning. Jag undrar vad det där är, för den kommer ju som och går. Där på om vi ska köra någon, kolla om vi säger någonting. Kan du vinka till oss, du som är där? Kan du vinka? Halloj! Det dök upp. Det känns konstigt. Det där just vet jag inte riktigt. Nu kom det ända ner också. De har hållit på så här till och från hela tiden. Precis. Titta, där. en grön prick. Nu är de på väg att bli Här är det någonstans. Ja. Vem är det som är där borta? Kan ni göra något ljud? Gå här uppe på vinden så vi hör det. Knäppning rakt framför oss där. Tack. Men det där är konstigt ändå. Det är lite märkligt. Den enda. De flyttar ju sig. Ja, de flyttar på sig. Ja. Det är det som är bra. Jo, det är jättebra. För det är när de inte flyttar Ja. på sig, det är det som, då blir man misstänksam. Nu Så har det den här där tror jag- där uppe Ja, det tror hoppat jag. ner. Det här är någonting. Det här är någonting. Vem är ni? Är ni såna här gårdstomtar som har bott här uppe på loftet? Höloftet? Känns lite som det. Ja, det är samma feeling som i Borgvattnet. Knäpptysta. Ja, Men knäpptysta. gör inget väsen av sig. Nej, men hänger lite i luften Ja. ibland. Mm. Ja. Det är precis som i Borgvattnets prästgård. Har vi haft samma upplevelser som vi har Ta nu. gärna på den där saken som lyser där framme. Om ni vill. Det är bara exakt samma känsla. Då står grön prick där. Dyker upp Dyker flera upp. stycken. Ja, flera tysta. stycken. Och de kan vara 2-3 stycken i grupp. Säger ingenting. Mm. Hänger lite så här i luften nära varandra. Ja. Var det Och så- din mage som lät nu? Nej, det tror jag inte. Vad hörde du? Det var som något... Lite så lät det. Det hörde inte jag. Det kan vara en mag. Nu är de 4. Nej, 3 menar jag. 4. Ja, det ryser jättemycket kring benen. Så nu flyttar den sig. Och så är det som att det nästan kommer 3 ibland. Mm. Men jag tänker att vi ska givetvis inte störa er här om ni är såna här väsen. Ni får jättegärna vara kvar här uppe. Mm. I lugn och ro. Mm. Vi ska inte provocera er på något enda sätt här uppe. Nej. Men det var Johan. Ja, det där var Johan. Stack till där i sidan. Det kan ju vara något naturligt. Stack det till? Ja. Hur då? Stack till? Lite så här nålstick ungefär. Men det kan bara vara naturligt. Ta den där. Du menar att du naturligt skulle få nålstick Ja. ur tomma intet? Nej, men det kändes som ett nålstick i sidan. Det var ju lite märkligt bara. Här var det någon uppmattning. Där har vi en uppmattning. Bakom din rygg, Johan. Ja. Var det du som stack mig i sidan? Det känns precis som någon stack med så här en liten vass tandpetare eller en liten i sidan så här. Det där är inte Johan. Men Johan, om du går... Visst är det kallt här? Ja, Ja, men det var någonting här. Är det något sånt? men flytta på det. Det är Det är någonting. någon jävel som sticker mig i sidan. Jaha, lägg av med det då. Men ska vi tända lampan? Sluta. Jag ryser hela jävla kroppen. Bra. Jag connectar mot Johan. Hålen står på hela benen.
Är det någon här som har påverkat och petat på mig som känns som att jag sticker i sidan? Det är knappt det har. Kan du säga ditt namn nu i sådana fall? Kolla. Det var något spännande. Det är någonting där. Kan du bara kolla uppåt mot bjälken? Ja. Den där tyckte jag var lite speciellt. Ja. Ja, det är ingenting där. Ja. Det kändes här på sidan, det kan ju vara någon som hängde ner från taket, det vet jag. Jag stod där och så stack på sidan igen när var det. Det är lite speciellt. Jo. Vem har vi här? Säg ditt namn innan vi slänger av. Så vi vet vem vi har att göra med. Jag känner mig väldigt trött här uppe. Jag har varit tung och trött. Dränerad. Gör ont igen? Nej, det var bara en sån här obehaglig känsla som jag fick. Det är tungt i det här hörnet. Kanske. Fan, det är någon som petar mig på handen. Ja. Och så rejält var det. Helvete, Okej. nu börjar rysa. Ja. Sluta peta. Där är det lite. Ja, där är det. Du som är här och påverkar Johan, kan du ta tag i hans jacka lite grann i ärmen bara och Gör det. och dra ut den så ser vi att tyget rör sig. Eller ta tag i hans arm så att den far utåt bara tjong. Det är som att de vill som inte göra när man ber snällt. Nej. Ja, men så kan det vara. Vi gör som de själva vill. Det är ju helt okej, det är förstås. Jag kan säga att man är ju lite kaxig, men när man börjar känna beröring på som jag gjorde nu, det är inte jättetrevligt. Nej, det är inte det. Jag vet. Och som någon satte ett finger ungefär som drog över handen. Så. Ja, nej. Det är väldigt speciellt att få beröring av någon man inte kan se. Det är därför jag står med händerna i fickan. Yes. Men jag vet inte, du brukar säga att du har beröring i håret och ibland sa den. Och det är inte jättetrevligt. Nej, man blir lite överraskad. Absolut. Men vi gör ju det här för att vi tycker att det är spännande. Ni och vi vill ju att ni ska göra saker. Ja. Fast... Ni får göra det. Ja. Inga REM-pods direkt. Ja. Där har du en uppmappning. Ja, titta. Den försvann. Jag tror inte jag hann ner där. Du kommer tillbaka, du som var där. Det var typ där du fick sådana där stick i sidan. Stick i sidan, ja. Där det vet där. jag inte riktigt. Kan du hoppa ner därifrån? Är det någon Där, bakom? tack. Ja, Den hoppade där. ner och Får kolla ställde sen sig. om det är någon bakom mig. Ja, men nu är det ju där. Ser du? Ja. Tack så mycket för att du visade dig. Det är du som påverkar Johan. Jag tycker inte att det är jätteroligt. Ja, men det är bra. Det ska ju göra så att det händer saker här uppe. Gärna lite ljud. Det är gärna ljud. Det är inte så trevligt om någon sticker med någon vast i sidan som man känner. Det är inte jättetrevligt. Men gör ju lite ljud. Uppmappningar här. Kommer och går gör ni här. Kan du göra så där igen?
lät som någonting. Ja, tack. Jag tänker att det är de där rören. Du tror inte det är de där rören? Jo, det är de där rören. De spolar säkert. Ja. Det är säkert. Det är de där rören. Det är säkert i samma. Jo, jag tror det. Det är den enda logiska. Det är samma läte som... Men det här är inte rören som piper där. Men det är Mollys. Och det är någon där. Vem har vi här med någon oss? som petar mig på handen igen. Okej. Där har vi någon. Där har vi någon. Tjena! Hej, ska vi kolla lite snabbt om det är någon som vill säga någonting? Du som är här, nu kommer jag slå igång så det brusar. Säg någonting i det här bruset så vi får höra vem det är. Vad heter du? Säg någonting här. Är det okej att du är här? Vad sa du? Håll käft. Jag tyckte det lät. Visst lät det som det? Ja. Det lät som håll käft. Men jag vet inte om vi måste lyfta sen. Nej. Det var otrevligt att säga. Jag vet inte om det var det, men vi får lyssna av sen. Vad sa du för någonting? Vad är det för någonting? Vem är det som är här? Får inte. Är det något vi inte ska göra? Får vi vara här uppe? Jag vet inte riktigt hur jag ska tyda det där. Nej, det är svårt. Ska vi byta plats, Karin? Vill du prata med Johan? Ta hårt i kaninen om du vill prata med Johan. Vill du prata med mig? Ta ordentligt. Vill du prata med mig? Ta ordentligt. Nu har vi en uppmattning. Jaha. Det är mig du vill prata med. Ska vi se om jag kan tuna in på vem du är då. Det här känns faktiskt inte som en energi som vi har träffat på tidigare idag. Det är inte någon av de där två vi har haft med oss. Det här är någonting nytt. Okej. Ja. Precis. Du håller till här kanske? Ja. Håller till här. Nu har vi så mappad. Men jag vet inte riktigt vad du är eller vem du är. Är det någon uppmappning? Men det är bara du som mappas upp. Just nu. Precis. Får beröring på min hand hela tiden. För mig känns det som att det är något litet här. Känns Det litet. är ett litet barn som leker här på höskullen eller vad det kan ha varit. Är du ett... Jag är mycket osäker på om jag verkligen har kommunikation på det där viset. Jag har som den där känslan, du vet, när det som inte går riktigt att få kontakt. Nej. Nu är det uppmattning på Ja. där nere på golvet. Men visst är det något litet här? Min känsla är att det är någonting mindre. Alltså när uppmattningen var där, då var det lite mindre kring golvet. Just det. Och något bakom dig. Framför dig just flashade till. Ja, det är någonting nu är det något bakom dig. Just det. Vad som har vi här då? Som står upp på något Ja. vis. Det är som ovanför dig. I ditt huvud eller typ längre bort in mot väggen i sig. Mot Mollys. Ja, den är inte vid Mollys. Den är i den andra öppningen. Då byter jag sida. Vad är det som händer då? Det är inte den här bjälken va?
Nej, tror jag inte. Det är ju det där hållet där du pekade just. Du säger ditt namn om du är en människa. Jag kommer få någonting på det här. Jag känner inte igen den här energin. Nej. Jag får ingen grepp om den. Ja. Det är ungefär som när vi var i Borgvattnet när jag inte förstod vad det var vi träffade på där. Det är samma känsla. Ja. Men det är bra. Alltså alla sådana här anrika gamla gårdar, de har ju sådana här hustomtar eller vad man ska säga. Ja. Och det här borde väl vara ett bra ställe för det, tänker jag. Det borde vara Och kolla, jajamän. Ja, eller precis, ja. Det är jättetrevligt. Alltså vi ska verkligen inte störa er, det ska ni veta. Vi har full respekt för er. Ja. Gud, vad jag ryser nu om benen. Ja. Kan du ta i den där grejen igen ordentligt om du är en hustomte? Vilket vi tror att du är. Undrar om det heter hustomte. Ta i den igen så det börjar lysa rött. Alltså det är iskallt på mina ben. Alltså iskallt. Ja. Då är det Martin in, det är Sara. Det hör jag. Jag vinkar med. Men jag tänker så här att jag tror inte vi ska störa dig någon mer. Utan du ska få vara här lite i lugn och ro. Det brukar vara bäst så med de här. Det gör vi så. Det gör vi så. Tack, vi får tacka. Tack. Och tack för att ni tar hand om det här stället. Ja, det är jättefin gård. Jag tänker ta den här lilla nallen nu så får vi tacka så mycket och så får du ha en väldigt fin kväll här uppe. Ja, då stannar jag.